Hej på er! Senast vi såg så var jag nere i Karlskrona och byggde möbler och förberedde inför att jag ska flytta hemifrån och sådär. Men nu är jag hemma igen och har mycket att göra hemma, mycket att packa och sådär. Men jag kände lite nu att jag behöver slå mig ner och prata lite mer. För att det är väl någonting som har byggts upp under ett bra tag och nu känner jag att jag vill faktiskt såhär sätta ner foten. Jag tycker att det räcker nu. Alla andra har fått säga sitt under så lång tid. Och nu känner jag att jag vill säga mitt helt enkelt. Liksom under det senaste året så har jag fått otroligt mycket kritik mot mig att jag har förändrats. Särskilt efter att jag träffade Carl som jag gjorde i slutet av 2018. Alltså jag klarar av väldigt mycket kritik. Jag är väldigt van. Jag är ju på YouTube och varit i 9 år nu och folk kommer alltid tycka och tänka saker. Men till slut så kommer det till en grad att jag inte kan sitta och hålla tyst när någon som jag älskar blir uppmålad som den stora snygga vargen. Och när det är bara så mycket felaktig information ute. Mycket möjligt att jag gråter, men det är för att jag är en väldigt känslosam människa och jag tycker att det har gått för långt och jag har väldigt mycket känslor kring det. Innan ni kommenterar någonting, kolla klart på hela videon och lyssna på vad jag har att säga. Det jag vill börja med, det är en liten tillbakablick för att ni ska förstå mer helheten. Ända sedan dagis och under hela lågstadiet så har jag haft svårt med kompisar. Varit väldigt ensam och inte haft många kompisar. Sen när jag började 7:an var allt väldigt positivt. Jag såg så positivt på skolan och på framtiden. För att jag hade äntligen fått det där tjejgänget som jag hade velat ha under alla år. Äntligen hade jag liksom kompisar. Men den positiviteten jag hade höll bara en termin. För att sen blev allting till ett helvete. Jag blev utsatt för en grov typ av mobbning och trakassering och uthängning på nätet. Vi snackar liksom en hel kommun av ungdomar och skolor som mobbade mig. Så när jag började 8:an så bytte jag skola till en helt annan kommun. För att det fanns ingen skola här som jag kunde gå på för att alla var involverade i mobbningen. Och på den nya skolan så fortsatte mobbningen i andra former. Jag har skrivit en bok om detta. Nu blir det väl reklam för min bok, men alltså så här, om ni vill veta mer i detalj om allt som hänt under den här mobbningstiden så kan ni läsa den. Nu pratar jag bara i stora drag. Och liksom under de här åren så utvecklade jag en ätstörning. Jag utvecklade ångest, generell ångest och social ångest. Och en djup depression. Så att i slutet av 9:an så var jag så djupt nedgrävd i allt det här. Att jag helt liksom tappade det. Det är liksom, jag förklarar alltid som ett glas som sakta fylls på hela tiden och sen till slut så rinner det över. En person klarar mycket men sen till slut så rinner det över. Och det gjorde det för mig. Och det gjorde då att jag fick gå ur grundskolan tidigare än de andra. Och sen så stängde jag in mig i den här friggeboden. Jag liksom trodde typ att det är skolan som var mycket av problemet, vilket det var. Men när jag var fri från skolan så försvann ju inte problemen. Utan då stängde jag in mig här i min stuga med ångest, med ätstörning, med en djup depression. Och ja, allt var så dystert bara. Jag trodde liksom att det var över. För att jag hade lämnat skolan. Men det var snarare tvärtom. För att det var liksom då hela processen började att ta sig tillbaka. Och det har varit det tuffaste jag har gjort. Så under det första året som gick efter att jag slutade 9:an så skrev jag då den här boken. Och det blev ju som en terapi för mig. Det gjorde att jag kunde reflektera på allt som har hänt. Och det blev successivt bättre med mitt mående. Men det gick extremt sakta. Och sen lite mer än 1,5 år efter att jag slutade 9:an så träffade jag Carl. Ja, i slutet av 2018. Och efter att jag träffade honom så gick mitt tillfrisknande i raketfart helt plötsligt. Så på bara liksom 8 månader av att vi var tillsammans
så har det hänt så mycket i min personliga utveckling. Men kritiken nu mot mig är ju att jag har förändrats till det negativa. Och att det är på grund av Carl. Jag blir så ledsen och sårad när folk aldrig kan vara glada för en annan skull. Och liksom vända saker till det negativa, peka finger och skapa drama, måla upp en felaktig bild med inte nog av information om fallet, och i detta fall liksom måla upp Carl som den stora sviga vargen, att allt är hans fel. Det sårar mig verkligen på djupet. När liksom jag under så lång tid varit fast i depression, varit fast i min massa ångest och social ångest och ätstörning och fallit tillbaka i det 1000 gånger om. Och sen när det äntligen är riktigt, riktigt bra och jag har träffat en fantastisk person, så duger inte det heller. Utan då vänds det också till det negativa. Folk kan verkligen aldrig vara glada för andras skull. Utan de vill alltid se andra må dåligt. Och det är så fruktansvärt pinsamt. Riktigt himla pinsamt. Och jag vet att Carl inte har tagit åt sig av någon av den här kritiken, vilket är otroligt beundransvärt med tanke på att det här med sociala medier är extremt nytt för honom. Men jag kan inte sitta här längre än vad jag har gjort och hålla tyst. För att det räcker liksom. Det räcker nu. Dels liksom för att han målas upp som en person som bara han inte är. Och dels för att jag blir uppmålad fel. Och att folk tror att de vet så mycket. Carl har bara varit positivt i mitt liv. Hade det varit tvärtom så hade jag aldrig varit tillsammans med honom. För att jag vet mitt värde och jag vet hur jag ska bli behandlad. Hade han behandlat mig fel hade jag aldrig fortsatt att vara tillsammans med honom. Det är så himla enkelt. Och han har varit ett sånt fantastiskt bra stöd för mig. Och har supportat mig. Ja men exempelvis med ätstörningen. Jag har inte haft såna tankar på ett år nu. Och det är helt sjukt att jag sitter här och säger det nu. För att jag har så många gånger trott att jag är på bättringsvägen och sen bara fallit tillbaka. Jag trott att jag är på bättringsvägen igen och sen bara fallit tillbaka. Och nu sitter jag här och varit fri från det i ett år. Vi har liksom pratat mycket om det. Och han har hjälpt mig att börja tänka på ett helt annat sätt än vad jag gjort tidigare. Och jag vet att han tycker om mig precis som jag är. Jag behöver inte förändra mig för honom. Jag har fått den här självsäkerheten nu i mig själv. Och jag älskar mig själv och min kropp. Och jag sminkar mig inte längre för att dölja saker. För att ändra på saker. Utan jag sminkar mig för att jag tycker att jag blir fin. Och jag sminkar mig inte för någon annan än för mig själv. I och med att jag har blivit fri från alla de här ätstörningstankarna och komplextankarna, så har jag utvecklat ett stort modeintresse som jag aldrig liksom haft på det sättet innan. Och det är för att jag har blivit så bekväm i mig själv. Medan jag märker hur mitt självförtroende har blivit så mycket bättre, så har andra vänt det som att jag har sämre självförtroende. Jag vet hur det är att ha dåligt självförtroende. Och det är så långt ifrån vart jag är nu. Och min sociala ångest har blivit så mycket bättre. För att Carl har hjälpt mig mycket med det. Att utsätta mig för miljöer och situationer som jag helt har vägrat att ge mig in i tidigare. Liksom jag kan svara och prata i telefon. Jag har liksom kunnat prata med folk jag inte känner i telefon och boka körlektioner, alltså sådana saker. Jag kan hämta ut paket själv. Jag kan gå på stan själv utan att känna någon oro. Jag kan prata i kassan i en affär utan att behöva stå i typ 10 minuter innan och memorera hela konversationen innan jag vågar gå fram. Jag har liksom tagit körkort för 17 och utsatt mig för alla de
ångestfyllda momenten som man måste gå igenom när man tar körkort. När jag typ gick i nian och efter nian, aldrig hela mitt liv trodde jag att jag skulle våga eller kunna ta körkort, för att jag hade så mycket ångest och social ångest. Men nu har jag gjort det. Och det gick bra. Och jag sitter här med stora projekt i händerna som jag jobbar på. Som också är en sån otrolig positiv personlig utveckling för mig att göra det. Jag förstår inte hur allt det positiva kan vändas till något så negativt. Och att folk har så otroligt mycket förutfattade meningar om Carl. När han har liksom inte synt så mycket på min kanal. Och jag förstår inte hur folk kan då vara så negativa och tro att de vet allting och att de känner honom. Jag har varit på YouTube i 9 år. Liksom inte ens mig känner ni till 100%. Hur kan man då förvänta sig att man vet exakt allt om en person och hur den personen är? När han bara syns liksom på min kanal i, ja men, 8 månaders tid. Och då är det liksom inte ens i alla videos, så ni förstår. Och liksom jag som hållit på med YouTube i 9 år. Jag är jättebekväm framför kameran. Men man kan ju liksom inte förvänta sig att han känner likadant. Det här är ju väldigt nytt för honom att prata för en kamera. Och det är ju väldigt, alltså, märklig grej liksom när man tänker efter. Så att det är klart att han kanske känner att han inte kan visa exakt så som han är. Folk måste förstå att den lilla tid man ser oss i en video är bara en bråkdel av den tiden som vi spenderar tillsammans. Tanken är inte att jag försöker sitta här och försöka övertala någon att tycka om Carl. För att det behöver ni inte göra. Jag är extremt glad över att det är jag som är tillsammans med honom och inte du. För att jag har hittat en genomsnäll kille som stöttar och supportar. Som jag kan prata med när jag har bekymmer. Och han kommer med så kloka ord och råd. Och kring det här med att jag har förändrats. Det är klart att jag har förändrats. Alltså, jag började med YouTube när jag var 10 år. Jag är 18 nu. Alltså, det är klart som 17 att jag inte är samma person som när jag var 10 år gammal. Alla utvecklas. Alla förändras. Men problemet i mitt fall är ju att alla dessa 9 år är ju dokumenterade på YouTube. Så att man kan absolut se min utveckling på ett helt annat sätt än någon annan som inte håller på med YouTube. Det är liksom inte så att man kan bläddra tillbaka till ett exakt år, ett exakt datum och se hur den personen var då som man kan med mig. Så det blir ju lätt så då att man ser hur jag förändras. Men varför skulle det vara negativt? Och sen måste jag ta upp någonting som har med detta att göra. Och det är ju då den hårfärgningsvideon som jag la upp förra veckan. Som har fått väldigt mycket kritik. Grejen var ju att jag hade färgat mitt hår mörkblont hos frisören. Men det hade gått tillbaka till ljusblond. Och då fick jag en spontan idé att ja, men jag kan göra det här själv. Jag köper en boxfärg på ICA och gör en rolig video av det. Så jag gjorde det. Och det blev grått slash grönt. Jag vet inte hur tydligt det syntes i videon. Jag tycker själv att det var väldigt tydligt. Men faktumet var att jag hade grått slash grönt hår. Då fick jag panik. Och jag sa flera gånger, vad ska Carl tycka nu? Och det har då skapat en otrolig kritik. Folk måste förstå att allt inte är på blodigt allvar. Mitt trams och flams i den här videon har folk då vänt till att Carl styr över mig. Att jag inte får göra det jag vill med mitt utseende. Och att min spontanitet med mitt utseende har helt försvunnit. Och att det är Carls fel. Det var jag som ville färga mitt hår. Det var jag som var spontan med det och valde att göra en video av det. För att jag tycker att det är en kul grej. Mycket väl medveten om att det kunde gå fel. Jag berättade ju för honom innan jag filmade den videon att jag skulle göra det. Och då sa han till mig att det kan bli knas. Vilket är givet att han säger så med tanke på att han bryr sig om mig. Det var inte hans sätt att säga, nej du får inte göra det här. För jag får absolut
absolut göra det jag vill med mitt utseende. Hade det varit annorlunda, då hade jag inte varit tillsammans med honom. För jag vet mitt värde. Jag vet att jag inte ska bli styrd av någon annan. Så hade det som sagt varit fallet, hade jag aldrig varit tillsammans med honom. Folk måste sluta ta allting så fruktansvärt seriöst. Alltså bara kolla på mina videos. Om man följer mig så vet man att jag gör allting med glimten i ögat och är väldigt tramsig, flamsig, har väldigt hög energi i mina videos, vill skapa roliga videos och att folk ska bli glada och tycka att det är kul när de kollar på dem. Och det var precis samma med det här. Det var bara en hårfärgningsvideo som gick fel. Folk måste sluta läsa mellan raderna när det inte ens finns något mellan raderna. Och folk måste sluta överanalysera allt. Och leta efter fel i allt. Det folk gör nu är jämför den spontaniteten jag hade med mitt hår. Ja, men när jag klippte av det versus nu. Folk måste bara låta folk ha vilken frisyr de vill. Och inte tänka så mycket kring det. Jag vill ha kort hår då för att jag tyckte det var snyggt. Jag vill ha det här håret nu för att jag tycker det var snyggt. Det ligger ingenting mer bakom det. Så vad jag vill komma fram till med den här videon är egentligen tre saker. För det första, livet är så mycket mer än vad man ser på sociala medier. Och för det andra, var glada för andras skull istället för att vända allting till det negativa. Och för det tredje, sluta döma ut människor som ni inte känner.